Hej, hej, hallå alla där ute i cyberrymden. Dagens politiska nyhet, den borde väl vara att Miljöpartiets manliga språkrör Per Bolund meddelat att han avgår. Yay! Det kan ha att göra med att han nyligen har berättat i media att han hade fått uppleva att folk har kallat honom landsförrädare när han har varit ute och gått på stan. Det kan ju inte ha känts så mysigt. Så jag förstår att efter en sån upplevelse så kanske man helt enkelt tröttnar på att vara politiker. Mm. Nåväl, till att börja med när man har sett i media att Per Bolund avgår, då blir man ju jätteglad, eller hur? Sådär, jippi! Vad bra. Men så tänker man lite och kommer fram till, leder detta till något bättre? Får han ett straff för att han har deltagit mycket aktivt i att driva Sverige i sank? Nej, något straff, det får han ju inte. Tvärtom så kommer han ju fortsätta leva gott på skattepengar som alla andra politiker som har hållit på länge i riksdagen och även i regering, va? Han kommer sitta still där och leva riktigt skönt på skattepengarna. Mm. Utan att straffas. Det är Per Bolund det. Men Miljöpartiet, de kommer ju ta in ett nytt språkrör som kanske till och med är ännu galnare än honom. Först så kan det kännas svårt, men trust me, det är ju Miljöpartiet det handlar om. De kan nog hitta ännu galnare typer. Till exempel den där, vad heter han? Maurits Toat, eller vad han heter. Han är väl ännu tokigare, är han inte det, va? Är han inte det? Han kanske blir ett nytt språkrör. Vad vet jag? Ett nytt språkrör kommer de hur som helst att ställa till med istället för Bolund. Och är det riktigt illa så kanske den här personen är mer populär än Bolund. Och då kanske de, Miljöpartiet alltså, själva blir mer populära igen. Lite som Folkpartiet, va? När de bytte partiledare. Så att på det stora hela var det egentligen bättre att han avgick än om han hade varit kvar. Nej. Jag tror faktiskt inte det. Han hade lika gärna kunnat vara kvar. För det blir inte bättre på något sätt. Det är samma skit. Potato, potato. Ja. Vad tycker du? Har jag rätt eller har jag fel? Skriv om det i kommentarsfältet. Klicka att du gillar. Och sprid till alla dina vänner och bekanta
Hur som helst så vill ju alla veta att Bolund avgår, eller hur? Och är du rik så kan du ju alltid swisha en peng till 0730 46 70 53.